mot Gais. Gruppfinal i Svenska Cupen väntar på Tele 2. Ett Hammarby i grönt och vitt mot gul och svartklädda Gais. Här kommer Azad. Bra passning in mot Azad som lyfter in den, och det är farligt. Och Sander Svensson gör mål. Lite turligt men påpassligt av Sander Svensson. Wängberg. En fin boll fram till Dusan Juric som nu kommer att ha med sig Hamidovic. Lägger bollen mot Hamidovic som kan gå på avslut. Skjuter också i mål. Och Edin Hamidovic trycker dit kvitteringen till 1-1 för Gais. Och då är det kvitterat till 1-1 på Tele 2. Fin boll till Erik Westermark. Som rör sig fint på kanten. Westermark snett bakåt. Här kommer Hamidovic. Och här kommer Barney. Och han skjuter. Nej, det är inte Barney. Det är August Wängberg som är med uppe i offensiven. Han rullar ju in och det är ganska kyligt faktiskt. August Wängberg. Fram till 2-1. Här är farligt igen och det är mål. Hamidovic gör sitt andra mål. Det är inte offside. Och Edin Hamidovic slår till igen. Junior till Sandberg. Får in bollen fram till Kalili som kan spela snettet bakåt. Och här kommer jätteläge för Padiba. Och det är 3-2. Reducerat genom Padiba. Och det här kan bli en rysare på Tele 2. Nu när Hammarby har fått lite vittring. För 3-3 här. Kennedy Bakayoglu i huvudet på en spelare. Den är farlig ändå, den bollen. Och den går ju i mål. Det är helt otroligt. Bollen går i mål på den här bollen. Och skickar bollen i mål. Fram till 3-3 för Hammarby. Det är ju påpassligt. Och då har vi inte många Gaisare kvar. Här kommer Gilo Alamad. Har med sig Padiba. Har med sig Paulsson som gör en jättelöpning på kanten. Paulsson skjuter. I stolpen, hoppa i turen. Så är det Padiba som får undan bollen via Gais försvaret där. Men vilken möjlighet och vilken enorm löpning av Paulsen. Som springer, alltså en 100 meters löpare. Och skickar bollen i stolpen. Och matchen är över. Det var en holmgång som heter duga idag på Tele 2. Vilken match.